I den här uppgiften så är frågan: hur många minuter är 0,75 timmar? 0,75 kan jag skriva som ett rationellt tal, som ett bråktal. Det är samma som 3/4 timme då. Timme. Sådär. Och sedan då så tar jag 3/4 och multiplicerar med antalet minuter det går på en timme, som är 60. Så jag får 3 multiplicerat med 60 dividerat med 4. Sådär. 60 går att dividera med 4. Det är 15. Och 4 dividerat med 4, det går en gång. Så här får jag alltså 3 multiplicerat med 15 delat med 1. Och delat med 1, det brukar man inte skriva. Utan jag får 3 multiplicerat med 15, alltså 45 minuter. Så svar 0,75 timmar är lika med 45 minuter.